till också snacka lite med Joel Ramqvist. Nu var det en träningsmatch igen här med laget. Hur var det egentligen? Var det röd och svart som vann? Ja, som jag är så gammal och vis så har jag lärt mig. Träning är träning. Kan man sopa under mattan, sen gå vidare och vara som en vinnare på matchen. Så, ja. Så jag lät dig vinna då. Jaha. Tyckte den här träningen var bättre än förra, tyckte jag? Ja, det här var bästa hittills faktiskt. Helt klart. 20 utspelare, två målvakter, kanonbra. Vi ska finslipa några grejer. Ja. Det såg ju som det var högt tempo idag på matchträningen. Ja, det var det. Det stämmer. Ja. Har du en träningsmatch framöver då? Vi ska möta Hudik. Vi har Timbro-cupen. Vi ska möta Timbro också. Så att, vi har dem. Det är 6 matcher i cupen och så 2 matcher till. Så att 8 matcher har vi. Ja, vi önskar lycka till då. Tack, hej.